Jag är trött, jag är glad, jag är nöjd och känner mig till freds. Jag har ett, det är ett fantastiskt litet band här. De engagerar sig för saker fast det inte skulle behövas egentligen. Vi är alltså bandet som går ut och spelar på som vi inte behöver. Och gör det med glädje, det är ju fett fantastiskt. Alltså jävla stolt att vara en del av det här bandet.